Klockan är 7:30 och vi ska till High Chaparral och köra i 3 timmar och busa hela dagen. Så nu kör vi! Yay! Woo! Då var vi fram i High Chaparral. Som GPSen säger, High Chaparral. Framme Lova. Nu är vi framme Lova. Det blir spännande. Okej, var är vi någonstans? I High Chaparral i Småland. Då har vi kommit fram till High Chaparral efter en ganska så lång biltur. Och här är ju, vi är här klockan 10:30. Och här är smockat med folk redan. Så ett tips till er som ska hit, var ute i god tid och var här lite innan tiden när de öppnar. Vi tänkte ju se showen klockan 11, men det är ju kört. Så vi får boka en annan show. Men då får vi ställa oss i kö för att komma in. Vi har förbokat biljetter, det har ju alla i och med att det är pandemi. Så vi får se hur lång tid det tar. Så det blir kul det va? Ja, men det där är tåg. Jag vet inte. Ja, där finns också tåg där borta. Så då har vi kommit in. Ska vi försöka hitta allting här. Vi har fått en karta. Här är vattenlekarna tror jag. Jag vet faktiskt inte. Där, kolla. Titta. Är det en pool? Ja. Här är vi försöker sätta dig in i det här vilka. Jag Här har vi kommit till en liten mini Vilda Västern Pang Pang Land. Med alla husen är miniatyrer så alla barnen kan klättra på dem. Kan man det? Ja. Är det meningen att man ska det? Ja. Så, ska vi se nybyggarna? Ja, spännande. Kör vi? Har du nöjt någonting? Ingen aning. Ja, då är det den vi ska se. Ska vi se nybyggarna? En liten show. Se vad som händer. Äntligen så är vi tillbaka på Riverside. Tanken var att vi skulle se de här showen nybyggarna som sägs vara väldigt rolig, men där åskådarna är, det är direkt i solen utan någon skugga. Så vi klarade 10 minuter, sen var vi helt genomsvettade och jag precis kommit hit. Så det gick inte. Vi får hitta på någonting annat så länge. Vill du åka tåg? Ska vi undersöka det då? Kolla, det är där ju! Ska vi undersöka om man åker tåg? Det pangas lika mycket här som du gör i Malmö. Biljett. Var ska vi någonstans? Till Mexiko. Det står till och med här. Ja, det står till och med biljetten. Mexiko. Det är ganska långt borta du. Nu kommer tåget. Går vi på tåget? Det är längst fram på höger sida. Jag vill sitta i fängelse. Jag vill inte köra på den här banan. God dag, god dag, allihopa! Mår ni bra? Ja! Lite bättre kan ni allt. Mår ni bra? Ja! Åh, vad härligt att höra! Mitt namn är Rosie Hill och jag är tågvakt här på Vilda Västern. Snabbaste transportmedel! Jajamän! Det tar bara 2
2 veckor att resa ända till Old Mexico. Dit ni ska på semester förmodar jag. Stämmer det? Ja, vad härligt. Men på den här resan har vi tyvärr ingen toalett med oss. Utan jag tänker så här. Vem äger den där kepsen? Ja. Vad heter du då? Vilda. Vi kan göra så att vi lånar Vildas hatt om man måste kissa. Då kissar man i Vildas keps här. Och så slänger man ut kisset genom fönstret. Och sen lämnar man självklart tillbaka hatten till Vilda. Visst går det bra? Du får visa hatten för alla här. Det är alltså den här som man kissar i då. Bra! Vi har också en väldigt rik man med oss här ombord som har massvis med guld. Men det är ingenting vi säger högt. Bra. Och nu reser vi över Rio Grande. Och det betyder att vi kommer in på laglöst land. Här på laglöst land vilar rånare och banditer och matteläxor och vegetarianer. Och vet ni vad? Jag har till och med sett sommarskuggan! Håll utkik efter skuggslem och luriga typer. Och framförallt, ha puffrorna laddade och redo. Själv är jag tillbaka om några dagar. Adjöss! Ja, upp händerna här. Jag letar efter en guldkista, har ni sett den? Har ni pengar? Var i munnen? Varför tuggar du på pinne? Har ni godis? Har ni mer godis? Jag får godis. Har ni godis? Ja. Har ni tappat talförmågan? Herregud, kan ni inte svara det? Upp händerna har jag sagt. Kom igen, snälla någon. Har du handen? Vad är det för konstig mackapär? En klubba. Är det en klubba? Kan man äta den? Nej. Nej, okej, jag fattar ingenting där. Herregud, vilka tuntar. Vad har ni i väskan? Ni har hur mycket som helst här. Ni har världens packning ju. Ja. Vad har du i väskan? Godis. Godis? Ja. Ge mig en godis. Ja. Okej. Okay. Ja, jag vill ha godis. Jag har inte ätit på 3 veckor. Och tack. Så, vi såg det här tåget och det var en superhäftig upplevelse. Ungarna tyckte det var jättekul. Så det rekommenderar vi jättemycket. Nu ska vi käka och det var lite kaos med att fixa mat och bord här. Nu har vi mat. Det blir hamburgare och pommes och... Titta vad vill jag göra. Det där är ett lifehack. Titta. Man gör det alltid samtidigt. Ja, det gör rätt. Du sätter sugrör utan mitten. Har du sett på YouTube, va? Let's feast. Man sätter drickan där under. Och så den över. Och så sugröret i mitten. Voila. Hungrig? Varm. Ja. Det är lite kaos här. För att hinna med allting. Man försöker tajma showerna, tåget och det. Och det är ganska svårt. Samtidigt som man ska få ihop att man ska äta och så. Så det är lite klurigt att få ihop det. Men det ska gå. Men ni föräldrar får vara medvetna om att det blir lite stressigt här. Om man ska få ihop allting. Nu ska vi käka.
affär de har där man kan köpa lite roliga grejer. Och så hittade jag de här sheriffpinsen. Jag tänkte ge tjejerna dem. Hoppas de är glada. Vill ni bli sheriffer? Nej. Ja. Jag vill. Nej. Jag vill. Du kanske vill. Vad, jag vill också. Ja, så nu vill du sheriff. Eller? Ja. Var fick du de här ifrån? Jag köpte dem. Var? En sån sheriffaffär. Oj. Coolt. Bestämmer ni i stan? Är det sheriffnacken? Tittar de fast ordentligt? Ja. Mm. Tack så mycket. Ska vi bada? Ska du hoppa i, Lova? Nej, 0,7. Ska du hoppa i då? Hoppa i. Oj! Är det kallt? Ja, känn! Nej, det är inte. Du är iskall! Är det kul att bada? Hoppa i då! Kom! Hur kallt är det? Så kallt vatten som vi brukar dricka. Oj, det var kallt. Var det vilda? Det är skönt att svalka sig, eller hur? Ja, var det vilda. Kasta längre. Okej. Du måste ta bollen. Jag hoppar i bara två. Ja. Ett. Två. Det är kallt. Nej, det är kallt. Det är jättekallt. Jag hoppar i. Ska vi ju sparka av det? Din tur. Kall. Det är svalkande. Det är svalkande. Det här var ingen bra port. Alltså det här med knallpistoler på High Chaparral. Kan vi ha oss en sån eller? Ja. Alla pangar. Det pangas hela tiden. Och vi kom hit och bara, nej men vi behöver inte köpa pistoler till våra unga liksom. Men det är helt oundvikligt. Alla pangar, alla har pistoler. Jag väntar lite. Så vi gick också och köpte pistoler. Och de blir jätteglada. Men om ni planerar att besöka hit så det är helt oundvikligt att inte köpa pistoler till ungarna. Alla pangar hela tiden. Och ja, det är en del av detta. Att panga. Nu ska vi också panga. Ett tips är, när Chaparral öppnar så är det hur mycket köer som helst till de här pistolerna. Om man går dit lite senare så är det inte så mycket kö. Oj! Hur många är det på ett? Nej. Tuffing! Sätta! Jag får min pistol! Det är jättemycket stämmer. Så, nu ska vi vaska guld här. Vet du vad man gör? Ja. Jag bara tar ut de stora ställena. Ta gruset där nere. Och så upp med det. Så. Och sen ta bort lite vatten. Och så får jag göra så här. Titta här in. Där ser du den. Ja. Den ska spara. Jag hittar guld! Nu vet jag hur de ser ut, okej? Okay? Ja. Bara vaska på. Jag hittar guld! Du kommer se dem ganska tydligt. Hittar ni den? Nej, här är den. Alltså den är super. Hittar man en liten bit. Ja. Är det allt detta? Nej, det var nog bara den där. En pytteliten bit. Bara en liten. Det här tycker ungarna är jättekul. Spännande också. Eller hur, är det spännande? Ja. Det är också ända från Alaska hit. Ja. Titta! Oj, en stor bunny. Titta, jag hittar vilda! Det är min. Det är min. Men vet du vad? Ni kan väl dela upp dem sen så båda får medalj, okej? Okay? Får jag se? Jag hittade en ganska stor faktiskt. Ja, jag har hittat. Ta här, där det inte är någon... Folk är inte här. Där. Den är stor. Ska du berätta om ditt guld, vad du hittat? Hitta. Första så hittade jag en sån här. Den var jättestor då. Andra. Den sån här. Då har vi baskat guld.
Vi får se vad vi får för det här guldet de har vaskat. Här? Jag tror man kan få någon medalj eller någon liten peng. Sen ska vi iväg på show och titta på Wyatt Earp-showen som ska vara superhäftig. Vad säger man? Tack! Jag vill se vad det är. Oj, den är tung! Det är den här man får. Wow! Så här. Vilken häftig! Så här. Oj, den är tung också. Mm. Men den liknar inte. Ja, mina är bara knall. Fixar hon din peng? Jag kan visa hur jag går. Men här. Vi får se. Ja, men titta. Wow! Nej, det är inte okej. Tack så mycket! Tack, tack! Nu är vi och ska se showen, den stora showen. Och kolla här hur den här staden ser ut, det är helt magiskt. Mexiko på High Chaparral och detta är jättefint ställe. Har ni varit inne i kyrkan? Ja. Vad händer där då? Ingenting, det var musik. Miljöerna här är helt spektakulära, alltså det är fantastiskt vad de har byggt upp. Titta, ser du? Ja, ser, häftigt. Åker du nu? Ja, där åker en båt också där borta. Kom, vi ska åka båten! Det var jätteroligt att åka båten. Nu ska vi plötsligt åka en båt, så då får vi springa. Springa. Oh, vad roligt. Gud, vad spännande. Jag vill gå här i Mexiko och lulla. Det var mysigt. Kändes som att man var utomlands. Jag är över 10 år, har ingen åsikt. Får jag smälla här? Nej! Vänta. Fick du åka båten i alla fall, var det bra? Mm, ja. Men vi klappade hela dagen. Det var man mjuk. Det är speciellt lugn över hästar, eller hur? Känn här så mjuk han är, eller hon. Han är inte det. Men han är trött på alla turisterna, tror inte det? Kolla så lite platt. Vad fisar han? Han pruttade jättemycket. Ska vi gå? Gjorde han det? Ja, massor. Va? Bankrån. Pengar, det är inte några pengar. Det är ännu bättre. Ja, va? Det är ju ännu bättre. Så, Villabus.
Nu har vi varit på High Chaparral hela dagen och busat och gjort massa skojiga saker. Ja. Och nu är det dags att åka hem. Och alla är supertrötta. Det var lite varmt idag. Ja. Vi stekte små köttbullar. Men vi har gjort massa roliga saker och hoppas ni har tyckt det är kul att titta. Vi har inte prenumerera. Glöm inte prenumerera på vår kanal, så gör vi fler filmer ni kan kika på. Och mer bus. Och för guds skull, glöm inte att klicka gilla på våra filmer. Så sprids de med och så blir vi jätteglada. Yes. Då säger vi hej tack och hej från High Chaparral. Hej då. Hoppas ni tyckte videon var bra. Det är klart de tyckte.